Kjell-Arne. Hello! När en kund kommer till Frita och vill ha ett system byggt så kan vi scanna och ta upp alla viktiga detaljer som upphängningar och infästningar och sånt. Och inte minst vart ändrörerna ska komma ut i karossen. Och till det har vi ju då en scanner. Och vad är en scanner, Marcus? En scanner, det är inte en större pryl än det här egentligen. Det är som en mobiltelefon. Ja, det är som en mobiltelefon med både laser och infrarött som vi använder oss av. Visar hur den funkar? Ja. Man ser ju lite av bilden här som vi får in då. Man tar med den runt här till ändrörerna för att få en bild av hur det ska se ut. Noggrannheten är ställd på 0,5 mm just i dagsläget. Man gör ju det här för att jag kan rita i CADen innan vi börjar förbruka material. Så kan jag ju få en bild och en ritning direkt till grabbarna. Det är ju snabb mjukvara i den här lilla enheten. Alltså. Ja, riktigt. Gör vi kappar till. Yes. Oj, det är hemligt. Hemligt, vackert. Kolla, det är ju så coolt. Oj, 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 oj. Det Fan, ser ju vad så. snabbt den är. Den är ju snabb, vad sa han? 12 millimeter i sekunden. Ja, Det är rätt mycket. ja. Nu har vi skannat bottenplattan och tagit in den i datorn som vi ser här. Så vi kan ju se utrymme som vi har att jobba med. Och där kan vi ju enkelt ta fram då en konceptmodell för att se och vända och vrida på hur man får plats med saker och ting då. Så vi ser att ventilen får plats, att rören får plats att dra. Då kan man även räkna vikt och materialåtgång. Absolut, allt kan du ju göra. Så här. egentligen har du kalkylunderlaget framför dig nu. Ja, se ju vilka böjar det går åt. Om vi ska bocka det så har jag ju vinklarna som vi kan programmera bockmaskin till att dra rörerna. Tekniken är ju skalbar till hur stora objekt som helst egentligen, ner till små detaljer. Så att, Så röret skulle kunna vara 6 meter långt, likväl som en halv meter. absolut, eller vi kan ju prata större industrisaker med. Det kan ju vara otroligt stora saker. Stationära motorer och så. Ja, visst. Ja. Tillbaka till 3D-printen där. Finns det några större begränsningar egentligen? Begränsningen ligger väl i egentligen, ska vi printa det så klarar vi ju max 500 kilo. Och där har vi ju inte nått begränsningarna än. Nej, precis. Då går vi och kollar hur det blir i verkligheten i nästa steg då. Ja, nu håller vi på att printa en rostfri detalj här som du ser. Vi går med 10 mm per sekund då, och gasflöde på 15 liter per minut. Vi kör inte på full effekt på lasern nu, för vi vill ha fram de fina detaljerna. Så vi har gått ner på 1000 watt. Viktor, hur mycket printar man på timmen ungefär? Svårt att säga, runt 500 gram. Ja, okej. Sen kan vi ju även köra dubbla material i den här. Vi kan ju köra rostfritt kolstål, Inconel rostfritt. Så att vi kan börja med Inconel närmast turbon och sen gå över i rostfritt bara. Ja, då är det bara byter tråd som du har programmerat. Ja, man programmerar in var det ska bytas. Så den kan under processen, beroende på vad den printar, så kan den byta tråd under? Absolut. Det är ju väldigt enkelt till exempel att göra en kollektor. En 4-1, klar över natten. Istället för att kapa böjar så. Och då kan du rent ritningstekniskt jobba med flöden och mottryck och Absolut. man flödesoptimerar. Absolut, du ser ju inuti vad fin den är. Ja. Vi ska kunna serieproducera och att de blir exakt likadant varje gång. Och sen jobbar den ju 24/7, maskinen. Det är ju en robot. Ja. Så att, och en viktig del i det här, det är ju faktiskt att du har ingen waste. Allt material går åt av tråden. Och nu går vi och kollar om Viktor är klar med systemet. Det här blir spännande. Då går vi från digital miljö till fysisk live-miljö. Så nu ska vi se hur Viktor har snickrat ihop rören här då, ifrån en tänkt idé. Ja, vi tog ju fram designen och vilken ljudbild kunden ville ha. Skannade av och sen ritade vi upp en tänkt design. Då valde vi att gå med 70 mm raka rör med öppet spjäll vid sportläge. Och öppet spjällknapp finns ju i bilen då, på bilens originalstyrsystem. Stänger ventilerna så ändrar vi ju tonen, skulle man kunna säga, på bilen genom att vi går ner i dimension av rör bara. Vi har ingen ljuddämpning på den här, för den är så pass liksom, tyst från början.
Det ser enkelt ut, men det är lite mer tanke bakom det. Ja. Och det är speciellt tycker jag är spännande när man jobbar med rördimensioner, volymer, frekvensförändringar och sånt. Så avgashastighet. Så man kan lära med ljudbilden lite grann. Så. Om vi nu skulle serieproducera den här typen av produkter, då, vad tycker du man kan liksom vinna på ihop med 3D-print och nästa steg? Liksom? Ja, alltså det man kan göra det är ju att få väldigt snygga byxor och övergångar. Den här delen till exempel skulle vi kunna 3D-printat. Ja, just. Produktionsmässigt så är det ju bra mycket bättre än att stå och borra hål. Och sen kan man jobba med flöden och få minskat mottryck. Och mer, man kan inte stå och handklacka en byxa med runda ändar. Och, nej. Liksom flödesmässigt perfekta byxor. Ja, som till exempel kollektorer då, där du kan gå från 1 till 2 eller 2 till 1 och 4 till 1. Så att, som den här kollektorn till exempel. Och så här kan ett flöde se ut från ax till limpa. Från en tanke, en färdig idé till ett koncept som faktiskt sitter på bilen. Eller till exempel en industriapplikation eller ett marint projekt. Hittar du startknappen? Oj. V8 är fantastisk. Nu vill man ju bara att den ska... Nu, sportsystem. Nu går kallstarten nu. Kjell-Arne. Här är ju så smutt. Va? Det är ju sjukt bra. Nu då. Och så komfort. Vilken skillnad! Det är en grym skillnad. Och nu. Och har du också en bil där hemma som du vill ska låta så här, så why not, hör av dig. Det här är ju sjukt bra. Ja, men, den är så här. Det bara svarar. Skjuter pang. Vilken jävla fin bil, va? Strumpor, det är bra. Jajamensan. Jag var tvungen att ta ut nyckeln, det var därför han inte startade. Fan, var det stöld, Olle? Ja, vilken bil alltså. One of one. Det här är helt sagolikt. Fan! Vad är det här? Det här är ju 3D-printade ändrar. Farita, built to last forever.